Hej allihopa, Staffan Anell här. I 3 generationer har Anell verkat för god ljuskultur. Men vi kan konstatera att under de senaste 10 åren har utvecklingen gått åt fel håll och resulterat i ett digitalt dis från skarpa kvadrater i mängd. Men jag hoppas och tror att denna era av kontrastlös ljusplanering är på väg att ta slut. Och vi istället kommer att få se mera omsorgsfulla ljusmiljöer som tar tillvara på de fantastiska kvaliteter och möjligheter som finns idag. Men vi är inte ensamma i vår kamp för det goda ljuset. Så jag lämnar över ordet till vår gode vän Jim Collin som berättar mera. Hans tankar om plattljus och vikten av en insiktsfull ljusplanering. Hör gärna av er med synpunkter eller för lite goda ljusråd. Välkomna! Det får inte bli mörkt någonstans. Budskapet trummas ut närmast som ett mantra i byggprocessen och anläggning efter anläggning färdigställs med belysning som är allt annat än anpassad för människor. Med teknik som känns dittryckt för teknikens skull. LED-plattor så långt ögat når. Hur kunde det bli så här uselt med något så bra som belysning och ljus? Som dagslevande varelser är rädslan för mörkret någonting helt naturligt för oss människor. För vad väntar egentligen ute i mörkret? Vad lurar på oss där? Det sägs ha varit just rädslan för mörkret som drev Edison i hans arbete med att ta fram en varaktig och fungerande glödlampa. Efter glödlampan följde en massa nya ljuskällor som alla slogs om att vara mer energieffektiva och ha en längre livslängd än sin föregångare. Men som alla gjorde avkall på den visuella kvaliteten. Först för 25 år sedan kom den vita LED:n och med den möjligheten att kombinera en energieffektiv och resurssnål lösning med ett mänskligt anpassat ljus. Långt ifrån alla belysningsanläggningar som har gjorts med LED är så här bra. Eller så här häpnadsväckande. Eller så här omslutande. Men möjligheten finns alltid fullt ut att göra så här fantastiska miljöer där ljuset omfamnar och stödjer arkitekturen. Vi har alla möjligheter i världen att göra ett ljus som är välkomnande, mänskligt och vackert. Vi har alla möjligheter att göra ett ljus som är lika varmt och härligt som glödlampan och stearinljusets sken. Samtidigt som vi är försiktiga med vår resursanvändning och vår energianvändning. Alla dessa fantastiska möjligheter och tekniska möjligheter till trots så verkar vi på senare tid mer och mer falla tillbaks på det basala behovet av att bara slå sönder mörkret. Det är i alla fall den enda logiska förklaringen som jag kan hitta där jag förstår hur LED-plattan har kunnat få ett sånt genomslag som den har fått. För LED-plattan slår absolut hål på mörkret. Men så mycket mer orkar den inte göra tyvärr. Utan stöttning av annan ljussättning så lämnar den våra lokaler i ett grådis som är mycket bättre anpassat för maskiner än för människor. Naturens motsvarighet till LED-plattan kallas gråmulen himmel och ger oss miljöer som den här. När vi får samma kostnad och energianvändning, till och med kanske lägre energianvändning, skulle kunna få den här upplevelsen. Överlägsen på alla sätt. Men med lite större behov av en insats, en arbetsinsats och lite större initial investering. Men så skulle å andra sidan ingen vettig människa jämföra de här 2 ljussättningarna som likvärdiga. Och även i det mest tajta budget skulle sannolikt det soldränkta alternativet väljas. För vem vill ha en gråmulen strand? Helt naturligt för oss alla. Men så fort vi kommer inomhus verkar det vara glömt och vi faller tillbaks på den enda ambitionen att slå sönder mörkret. Och då landar vi i miljöer som den här. Bra att vi kan läsa kan tyckas, så absolut. Men om ambitionen är att vi ska läsa så finns det mycket bättre sätt att göra det på. Mycket bättre ljussättningar där rent av mörkret inte känns det minsta skrämmande, eller hur?
Ytterst måste vi sluta leva villfarelsen att vi ser med våra ögon. Vi ser inte med våra ögon, vi ser med hjärnan. Vi har en hjärna som är utvecklad över miljontals år i naturliga miljöer. Där ljuset är naturligt variabelt. Där dynamiken, där kontrasterna styr, där färgtemperaturen skiftar. Men en natur där intensiteten och variablen i kontrasterna, dynamiken, trumfar varje gång. Det är förändringen som är det viktiga. För vår hjärna spelar det egentligen väldigt liten roll vad som är fysiskt korrekt. Som det fysiskt korrekta är att fältet bakom bokstaven A och fältet bakom bokstaven B är exakt samma gråa nyans. Det är sant, men för oss blir det aldrig sant. Och det spelar ingen roll att vi sen vet och ser att det är sant. Jämna luxmattor som denna tillgodoser måhända funktionen och behovet av läsbarhet, synbarhet. Men om dina ambitioner sträcker sig bara det minsta bortom att tillse en vettig städmiljö och vettig mätdata, så behöver du ta i beaktande de mänskliga behoven. Då kan du skapa så här bra miljöer där du tar hand om det mänskliga som bortom det strikt funktionella läsbarheten även innefattar rumslighet, att kunna se rummet, ljus på väggar. Du lägger även till såklart pauseringar, intensitetsskiftningar för att skapa en känsla, atmosfär, någonting som bryter upp monotonin som annars skapas. Det är människor som ska vistas i den här miljön. Kanske vågar du rent av släppa sargen och släppa tanken på ledplattor infällda i taket. Kanske vågar du gå till en pendelbelysning som även kan lysa upp taket och fixa den rumsligheten. Att du jobbar med vertikala ytor ser jag som en absolut självklarhet. För vi vet att kontraster och en glimt solsken är variabler som vi alla trivs med. Nu får det helt enkelt vara slut på usla ljussättningar där vi enbart syftar till att slå sönder mörkret. För även om mörkerrädslan är någonting helt naturligt för oss människor, så måste vi som rationella varelser se bortom det. För vi vet ju också att det krävs så oerhört lite ljus. Så länge vi undviker bländning så krävs det så oerhört lite ljus för att faktiskt visa att långt ifrån allt som gömmer sig i mörkret är farligt. Tack.